Det är faktiskt så att exportens betydelse för vår ekonomi är större idag än när jag föddes. Vad tycker du att du fick för besked av Mikael Damberg idag? Jag tyckte att beskedet var att han inser likväl som vi att Sverige är en industrination och vi måste klara av att konkurrera i en allt tuffare marknad där ute. Vi har sett ett antal exportfrämjarutredningar och ingenting händer. Vi ser till och med att anslagen har dragits ner till Business Sweden. Nu är de visserligen på väg upp. Men det handlar om att ha en robust finansiering och det ska ses som en investering ifrån staten för att bygga det svenska framtida välståndet. Vad är problemet med det exportsystem som finns för företag idag? Ja, det är ju ganska snårigt. Det finns rätt många aktörer. Det är lite oklart vem som man egentligen ska vända sig till. Jag tror att de små företagen har svårast. Vi hittar rätt i de här irrgångarna som stort företag och vi har accessen i respektive land. För de små företagen så måste det bli lättare. Jag tror att som ett litet land så måste vi på något sätt koncentrera våra resurser, koordinera våra resurser och då menar jag även från bolagssidan, den privata sidan. Ja, vi vill sen säga att det finns budgetmedel för att åstadkomma det man nu talar om och skriver om. Bra inriktning på exportstrategin. Nu vill vi gärna se lite verkstad.